Fastigheter i fokus när hela branschen träffas i Båstad. Varmt välkomna till en specialupplaga utav Börsnörs. Det är tisdag idag, det är den 7 juli. Jag befinner mig i Båstad för kapitalmarknadsdagarna som samlar fastighetsbranschen varje år. Jag har med mig Mikael Johansson från Arctic samt Anneli Jansson, vd för Humlegården. Onoterade storspelare inom kontorsfastigheter. Några intryck från konferensen så här långt? Än så länge tycker jag det känns väldigt positivt. Många av bolagen är såklart här också väldigt positiva. Det har varit ganska bra rapporter. De jag pratar med känner att nu börjar det kanske vända lite. Vi har sagt det förr, men nu är det kanske lite mer positivt ändå. In i fastighetsbranschen. Jag försökte få de internationella gästerna i början att vara lite negativa och skeptiska i alla fall. Lyckades så där tycker jag. Jag tycker du gjorde ett bra jobb. Bolagen brukar vara positiva här i sommar. Man brukar tycka att börsen har fel om dem, men de flesta pratar om uppsida snarare än nedsida. Men de utländska aktörerna var ju lite smått negativa, och så har vi precis lyssnat på den geopolitiska situationen. Det är klart att där är det inte bara någon klangjubelföreställning om man säger så. Så det var lite små negativa inslag ändå. Det får man ändå säga. Vi har ju en lite småsur börs också. Vi hade liksom nya nedställ i Korea i natt. Stockholmsbörsen runt nollan sist jag kollade. Någon take på det allmänna marknadssentimentet? Ja, men allmänt så är börsen väldigt högt värderad om vi pratar utanför fastigheter ur ett historiskt perspektiv. Men jag tenderar ju att bli väldigt fastighetsfokuserad. Den är ju fortsatt historiskt låg. Jag vet att jag har varit med här och sagt tidigare. Men det gäller ju fortfarande om vi tittar på kassaflödesmultiplar så är det ju otroligt billigt ur ett historiskt perspektiv. Och där är ju fortsatt ganska surt sentiment trots att långräntorna kommer ner lite grann senaste 6-7 veckorna. Du tog fram en bild faktiskt som visar på en fiskekrok. Om man verkligen vill se en fiskekrok. Och du var inne på att det kanske vänder nu också på börsen. Du är inte börsnoterad själv, men du sitter i flera börsnoterade bolagsstyrelser. Ja. Någon känsla? Vi har sagt så många gånger att det ska vända snart i börsnoteringar. Ja, men tittar vi på de senaste dagarnas notering och rapporterna som kom från både Platser och Wihlborgs, det har varit bra affärer. Det har också visat sig nu i börskursen att det faktiskt har vänt lite. Så vi får se om det är en vändning och en kortsiktig vändning, att det händer går ner igen. Men man kanske kan tolka in att det sentimentet börjar stärkas lite. Rätt mycket rapporter som sagt. Vi fick ett par nu på morgonen, ett par igår också. En del kraftiga reaktioner. Platser är väl en av de som har fått starkast mottagande på grund av sin kompetenta styrelse förstås. Catena är motsatsen. Någon reflektion från någon rapport? Ja, men det man kan säga allmänt är väl som en spaning en av de utländska aktörerna hade, att i Sverige på börsen så är många av de större bolagen väldigt kontorstunga. Som kontorsbolagen kan rapportera lite positiva budskap, starka operationella siffror, så kan det nog hjälpa hela sentimentet kring svensk fastighetssektor. Och där kan vi se Platser, Fabege, Atrium Ljungberg, alla faktiskt upp på rapporten. Jag tycker läser man vd-orden så är det inte odelad optimism bland vd-erna, absolut inte. Men jag tycker att alla hintar om lite positiva budskap, lite snabbare beslutsprocesser, lite större efterfrågan på kontorsytor. Så jag tycker det är lite positivt. Du sitter i Platsers styrelse, men det känns som att vi har varit lite extra negativa till Göteborg som del av Sverige. Ja. Hela den bilden? Ja, men absolut. Man ser ju både Västsverige, exportindustrin och kontor då i Göteborg som mer riskfyllt. Många säger det. Och det är väl det man har sett som, om man har byggt mycket i Göteborg, har ett stort utbud av nybyggda kontor, såklart det påverkar efterfrågan. Vill du flika in något där? Man kan ju säga med Platser, det var ju tredje kvartalet i rad med positiv nettouthyrning, och vakansgraden nu är på 8,7% vill jag minnas. Det är ju inte alarmerande nivåer. Så de har nog levererat lite bättre tror jag än vad börsen har förväntat sig, och det visar väl rapportreaktionen på också. Ja, det blir mera spaningar härifrån Båstad alldeles strax, men vi ska be oss till Studio 2 uppe i Stockholm där Ellen Hagström håller koll på övriga nyhetsflödet. Varsågod. Ja, men tack för det. Och här på Stockholmsbörsen så är dagens stora vinnare Saab som stiger drygt 4% efter att NATO gett besked om att man kommer att köpa Saabs spaningsflyg Global Eye. Och det här meddelades då under NATO-toppmötet som äger rum just nu i Ankara. Så att vi kan väl lita på att det kanske kommer ännu fler försvarsnyheter därifrån. Och Saab har även fått en köprekommendation från Morgan Stanley idag på morgonen och befinner sig i ett starkt momentum just nu. Steg även nära 5% igår, och det här är någonting som vi rapporterar en hel del om på efn.se. Och
dagens stora förlorare är Net Insight som kollapsar med 40% efter gårdagens vinstvarning. De lyfter själva fram då uteblivna affärer inom media och det är ett affärsområde som under fjolåret stod för 90% av bolagets totala omsättning, vilket förklarar den här kraftiga reaktionen som vi ser på marknaden. Bland dagens rapportörer så har Kinnevik rapporterat ett stigande substansvärde för det andra kvartalet här på morgonen. Aktien steg vid öppning och var uppe som mest nära 3% men har backat här successivt och handlas ner nu drygt 2% sist jag kollade. Och sen har vi också fått då flera fastighetsrapporter. Brinova rapporterade på morgonen och i eftermiddag kommer Eastnine som redan på morgonen berättade om ett stort förvärv i Polen som gör Warszawa till deras största marknad och som skickar upp aktien nära 5% idag. Och de öppnar böckerna då klockan 14 så spänningen är olidlig när jag lämnar över igen till Gabbe och gänget i Båstad. Ja, spännande med Eastnines förvärv och positiv kursreaktion där. Den stora snackisen annars här i Båstad har väl varit Castellums försäljning till Alecta, även om ni har någon Eastnine-reflektion. Men kul om inte annat med transaktioner på marknaden får vi säga. Jättekul. Och en stark transaktion, starkt pris. En av fastigheterna ligger i Hagastan, mittemot ett av våra hus. Så att det är jättefin affär för hela marknaden. Vi är nöjda. För den som inte kan Humlegården, kontorsfastigheter i Stockholm, fina grejer. Premiumkontor. 10-12% i Hagastaden? Eller 16%. Vi har 16% av vårt bestånd i Hagastaden och 2 stora projektmöjligheter. Så vi är jätteglada för både för den affären men också för att Ericsson väljer att lokalisera sitt kontor i Hagastaden. Med dig har det ju varit så under förmiddagen att du knappt kan stå still när vi pratar om Alectas förvärv av Castellum-portföljen. Varför är det här så viktigt? Men det är jätteviktigt att transaktionsmarknaden fortsätter vara stark och erbjuda alternativ för bolagen som är på börsen att, som i Castellums fall, sälja fastigheter och kapitalallokera. Och de har ju fått betalt på det också om man tittar på börsreaktion och börsutveckling. Så det är superviktigt att direktmarknaden visar på att det finns folk som vill investera i det här tillgångslaget. Det är superviktigt och nivån var ju väldigt skarp. Ja. Det var en jättefin nivå för Castellum att få. Så det var superpositivt på alla sätt och vis. 12% över bokfört värde var det väl. Stämmer. Innebär det att Atrium Ljungberg kommer gå hem nu och justera upp värdet på hela sin Hagastads-portfölj med 12% och bjuda på en riktig rökare i nästa rapport? Så är det ju förstås inte, men kan ni resonera kring liksom värderingen i Hagastad? Påverkas den av sånt här? Den kommer absolut påverkas. Vi är vår värderare här. Han har ju podd med dig så ni får prata mer om det sen i eran podd. Men han är här och han absolut säger ju liksom att det klart kommer att påverkan på vår portfölj också. Och yielderna, men vi kan också se vid halvårsskiftet att vi har haft en liten förbättring av yielderna just i Hagastaden faktiskt. Men det har funnits viss tveksamhet i fastighetssektorn bland investerare och olika perspektiv kring just transaktionsvolym efter USA, Iran och den geopolitiska situationen vi har. Och så kommer första halvårets transaktionsvolym in i Sverige på, jag tror det var ungefär 120 miljarder var väl det som Anders nämnde då, på kurserna. Så det är ju en väldigt stark siffra ur ett historiskt perspektiv. Och vi har en börs som är sur mot fastigheter, men vi har en kreditmarknad som är superpositiv och vi har en direktmarknad som är likvid. Så 2 av 3 delmarknader just nu är väldigt positiv, men tyvärr har börssentimentet fortsatt vara surt. Men om transaktionerna fortsätter då ger man liksom ett starkt argument, då ger man vind i ryggen för värderingarna, att värderingarna ska uppåt snarare än neråt. Ja, fast jag skulle inte säga värderingar generellt utan verkligen specifikt i marknad. Förtroende för värderingarna i bolagen. Då, ja, men absolut. Och att vilken delmarknad det handlar om. Det är inte så att värdena på alla fastigheter kommer gå upp för det, utan det handlar också om både i vilket område det är. Såklart. Och vilken fastighet i vilket område. För det är också skillnad på A-klassade fastigheter och B-klassade fastigheter i samma område. Ja, men det handlar ju lite om vad börsen tittar på. Vi har stått, som jag har sagt redan, att vi har stått och sagt att det här ska vända i 1,5-2 år utan att det har gjort det. Och det här med timing är alltid svårt. Det har att göra mycket med räntor, kapitalflöden och flöden i fonderna. Men det som jag tror att det här verkligen bidrar till, det är kanske att börsen kan se lite längre än bara kassaflödesavkastningen och faktiskt ta totalavkastning lite mer i beaktning. Och det handlar inte bara om att prisa någonting på substansvärde eller kassaflöde, men fastigheter är i slutändan totalavkastning som det handlar om. Driver du kassaflöde upp så ska du även få då ett högre kassaflöde i längden och det skulle diskontera tillbaka. Då. Så totalavkastning, kassaflödesavkastning, det kanske vi kan få lite mer belägg för att faktiskt titta på totalavkastningen framåt om vi får den här typen av transaktioner i direktmarknaden, tänker jag. Håller med. Jag börjar lite nu. Den andra stora snackisen är Castellums affär med Wihlborg som sänkte Wihlborgs aktie, höjde Castellums. Du sitter ju i Wihlborgs styrelse. Så har du någon reflektion du kan
ge på den. Vi har sagt i EFN-studien att det här är Castellum som är vinnaren. Wihlborgs skuldsätter sig mycket för att göra den här affären. Det är den negativa bilden. Vill du nyansera den lite? Ja, men från Wihlborgs håll och tittar man också vad man har gått ut med som pressmeddelande, så är det så man ser här som en otrolig fördel att kunna köpa den här portföljen som ligger precis i de marknaderna där Wihlborgs faktiskt är jättestarka. Och tittar man historiskt så kan man se att Wihlborgs har performat otroligt bra i sina marknader. De är jätteduktiga, både på projekt och på uthyrning och att bli effektiva i sin förvaltning. Så jag tror det här kommer bli kanonfint för Wihlborgs. För Wihlborgs tror jag framåt att det handlar om att just kommunicera det. Att man är trygg i att man kommer kunna leverera en högre avkastning än det man initialt köper till. För det är en ganska hög vakansgrad i beståndet. Att man kan utveckla det, ta ner vakansgraderna, driva kassaflöde i den portföljen, så blir avkastningen inte det man kommunicerade vid förvärv, utan den blir högre långsiktigt. Så jag tror det är väldigt viktigt för Wihlborgs att kommunicera kring det också, vad man lyckas med i det förvärvet. Och mycket av det är potentialen, precis som du säger. Det är vakanserna som man faktiskt, jag ska inte säga man får dem gratis, men det är någonting man kan jobba med om man är väldigt duktig på det. Så det är ju verkligen uppsidan. Jag vill höra mer om hur man jobbar med vakanser, även om inte ni jobbar med sånt i Humlegården, för ni har inga. Men det är ändå en filosofisk diskussion här. Några säger i korridoren att det är liksom aktiemarknaden mot fastighetsbyggarna. Wihlborgs är fastighetsbyggare som är långsiktiga, Castellum gör det som börsen gillar. Och för man säljer saker, bevisar värden, delar ut pengar och är liksom alla rätt i det kortsiktiga börsperspektivet i alla fall. Jo, men det är olika perspektiv som man ibland har som investerare på börsen. Vi är som du driver ett fastighetsbolag och sätter ett fastighetsbolags styrelse. Det är inte alltid de har samma perspektiv om man tittar på längden på perspektivet. Så det får man väl vara ödmjuk för. Men det jag kan konstatera med mitt jobb att vara analytiker och titta på hur börsen reagerar på olika saker och ting. Och det som börsen har gillat har varit aktiva bolag. Och det innebär inte bara att man ska köpa tillbaka aktier. Det kan vara att man är aktiv på andra sätt än att köpa tillbaka aktier. Men börsen har gillat bolag som är aktiva och inte bara väntat på att marknadssentimentet ska ändras. De bolagens aktier har generellt sett tenderat att gå bättre än index. Reflektion? Nej, men så är det ju. Om man ska vara en sorts serieförvaltare i något fastighetsbolag. Liksom. Så visst. Men man får ju också tänka, och inte då reflektion till Castellum just, men generellt om man har ett fastighetsbolag och tänker då som vissa börsanalytiker vill prata, så är det att man ska sälja, som det nu, sälja fastigheter, återköpa aktier eller dela ut pengarna. Men vad sitter du kvar med? Till slut sitter du bara med en stor restvärderisk. Liksom. Du kan bara sälja de bra husen. Det går inte att sälja i den här marknaden. Nej, Och då blir det nu, vad sitter du kvar med för någonting? Vad ska du skapa? Du avvecklar ett bolag någonstans. Och sagt inga referenser till de bolag vi pratar om här. Men generellt så är det faktiskt en risk. Det där är intressant. Jag vet ju också faktiskt vissa aktieinvesterare som tycker att det är lite negativt att Paul kommunicerar som man gör kring de här försäljningarna. Att nej, men vi ser inte någon vidare framtid för att de här fastigheterna ska kunna totalavkasta vidare bra. Att det inte är speciellt positivt för synen på sektorn i sin helhet. Så det finns absolut olika perspektiv här att ta i beaktande. Lagom är bäst, antar jag. Men intressant. Bygga mer och expandera, vilket långsiktigt gillar. Eller snygga till, renodla, vilket marknaden, börsen gillar kortsiktigt. Jag har full förståelse för de som leder bolag, att de har ett perspektiv och långsiktig avkastning. Men där jag sitter så handlar väldigt mycket idag om att kapitalallokera korrekt. Och faktiskt investera pengarna där du får bäst avkastning på det kapitalet. I vissa fall handlar det om att köpa tillbaka aktier. I vissa fall handlar det om att bygga ett större bolag, större skala. Men det kommer i slutändan handla om kapitalallokering just där vi befinner oss nu, tycker jag. Jag undrar om man kan äga Castellum idag och växla över till platser eller något annat om ett år, eller ett Wihlborgs om ett år. Men det är kanske svårt att göra sådana. Har du någon kort reflektion där? Nej, men vi tittar ju på, jag är ju fundamentalt driven analytiker, tittar på de olika möjligheterna som en investerare har. Jag har gillat Castellum-aktien på kort sikt just för att det har funnits tydliga triggers, men vi på Arctic har varit superpositiva till Castellum-aktien på lite längre sikt, fundamental basis. Lite drivet av det Anneli är inne på, att du säljer mycket av det du kan sälja som är lite bättre kvalitet. Så man tittar på vad sitter man kvar. Jag tror att det fortfarande finns ganska stora utmaningar i det beståndet när det gäller just vakansgrad, som jag vet att du vill prata lite grann om. Det tror jag att de sitter kvar med en ganska stor vakansrisk i den portföljen. Kommer behöva arbeta väldigt hårt för att få ner den siffran. Jag ska inte tvinga dig en aktietips, men du köpte lite aktier i Wihlborg där du är styrelseledamot. Ganska nyligen. Ja, igår. Får ni dra era egna slutsatser? Det gjorde vdn också. Det gjorde vdn också. Ja, absolut. Vi tror på Wihlborgs. Vakanser då? Hur oroliga ska vi vara? Okej, nu har ni ju liksom A-lägen i Stockholm, så ni är minst utsatta. Men kan du resonera lite kring problemet och vad ser du där ute?
Det finns ju vakanser även där, absolut. Och det blir viktigare och viktigare med läge. I branschen vi har alltid pratat läge. Det är liksom så. Och nu är det viktigare än någonsin. För nu är det kontor, jag tror inte man kommer komma tillbaka till det läge som var tidigare där alla kontor gick att hyra ut. Utan det är ett annat sediment nu. Och man måste ha de bästa kontoren. Det ska vara A-klassade kontor, det ska vara i bästa lägena. Och då har man jättefin växter och en fin totalavkastning. Men de andra kan det vara stor utmaning med. Kontor är det enda segmentet på börsen vi har sett att vakansgraden faktiskt har stigit de senaste åren. De andra segmenten har klarat sig väldigt väl och det är uppenbart att den här utvecklingen efter pandemin och med AI nu och hela den frågeställningen, det gör att det är en skillnad mellan kvalitetskontor i rätt läge och lite sämre kontor där du har ett omställningsbehov och investeringsbehov. Och det tror jag bara kommer öka skillnaden däremellan. Så det gäller att ha rätt fastighet i rätt lägen som man alltid har sagt. Men det kanske man säger av lite andra anledningar. Vi ska prata om transaktioner senare under diskussionerna här i Båstad. Men jag undrar vem som ska ta alla dåliga C-lägen. För alla vill ju rotera ut ur dem och rotera in i dem bra på något sätt. Ja. Finns det en spelare i Sverige idag som är dåliga eller liksom en turnaround-aktör? Annars skulle vi kunna starta en sån tillsammans. Ja, precis. Jag ser ju inte många sådana som faktiskt köper dåliga lägen. Då skulle det vara en stor handel inom vissa områden i Kista kanske. Men jag tror som du säger, det gäller ju att välja rätt kontorsläge. Och vi ser ju också, även om du är inne på, Mikael, att du är inne på AI och hybridarbete, så ser vi ändå så att man är ju tillbaka på kontoren. Bara att Ericsson hyr nästan lika mycket kvadratmeter igen, fast i Hagastaden och flyttar. Och de hyr lika många kvadratmeter visar att kontor är jätteviktigt för dem. Och att de vill vara i ett sammanhang där faktiskt det går att attrahera medarbetare. Och vi har också precis på Humlegården hyrt ut det stora nya AI-bolag. Tandem Health, de är ju jättestora nu, växer ju massor liksom. Men alltså AI som skulle döda fastigheter? Ja, nej, men de behöver ju också kontor. De vill ju också jobba tillsammans och hitta en innovativ kraft tillsammans. Ja, det finns en intressant datapunkt där att på Manhattan så hyrde då AI-bolagen mer under det första kvartalet 26 än vad de hyrde totalt under 2025. Ja, det är en möjlighet snarare än ett hot. Ja, det där, men jag tror att man bara ska vara ödmjuk. Jag håller med att det finns en möjlighet att det här faktiskt är något positivt i slutändan, men det där är så svårbedömt. Det är därför när folk säger att AI skulle vara kontorsdöden, den slutsatsen är väldigt förenklad att dra. Utan det finns mycket där som jag tror att man just nu bara behöver vara ödmjuk över, att det handlar om örat mot rälsen. Och kontor, det finns också en klyscha som jag tror stämmer ganska bra. Det är att kontoret förändras ju alltid. Det är ständig förändring på vad vi efterfrågar av kontoren. Det kanske det har accelererats lite senaste åren av pandemi och andra saker. Men det är fortfarande då en förändringsresa. Och där man använder nya typer av ord, vad det nu än må vara. Om det är inspiration eller om det är aktivitetskontor eller vad det nu är man vill kalla det. Men det befinner sig i en liten accelererad förändringsresa där det gäller att vara lyhörd vad vi hyresgästerna har. Men jag tror absolut att kontoret har en stor roll att spela framåt. Det råder för mig inga tvivel om. Jag håller med, och det började, bara tänker, förlåt mig, men det började även när Convendum och man kom in i marknaden med att faktiskt börja med helt andra, med coworkingbolag och sånt där. För då var det mycket mer fokus på service, hospitality, som vi inte har jobbat med tidigare inom kontor. Och vi fick ju börja tänka om inom kontorsverksamheten. Hur kan vi faktiskt hyra ett kontor på ett annat sätt och vara mycket mer servicefokuserade? Ska avsluta med ett par där vi började, nämligen från snacket på scenen tidigare. En slutsats vi hörde i morse är att det kanske finns lite för många bolag på börsen i det här segmentet. I Sverige, en av de utländska investerarna efterlyste en konsolidering. Kort reflektion. 100% enig. Och det har vi sagt i många år att vi gärna skulle se en konsolidering. Men det finns ju olika saker som gör att det där inte verkar vara ett tema som slår igenom helt. Jag tror att personen på scenen nämnde Egon i fastighetssektorn i Sverige som ett problem. Och det ser vi ofta att många tycker att deras egna bolag är felvärderat av börsen. Medan andra bolag naturligtvis är korrekt värderat och så får du inte ihop det där. Så att, det skulle vara jättenyttigt om vi fick väldigt mycket färre bolag med större bolag. Så vi fick bättre likviditet i aktierna. Det hade varit väldigt nyttigt för sektorn. När vi snackade just om värdering och förtroende så pratade vi om den eviga rabatt mot NAV-frågan. En bedömare tyckte att NAV är för opålitligt. Det är bättre att titta på nettoskuld genom ebitda när man tittar på fastigheter. Det här har också varit lite av en snackis idag. Verkar vara i ropet. Du behöver inte kommentera det direkt, men har du något favoritnyckeltal att skicka med oss fastighetsaspiranter? Nej, men någonting vi touchade lite grann om det, och det är faktiskt överskottsgrad. För då tittar man lite grann hur effektiv man är i sin förvaltning, hur väl täcker hyresintäkterna det driftnettot man har, det vill säga hur mycket kostnader har du i bolaget. Och det är nästan som en vinstmarginal som du kan se i omsättningen. Och det tycker jag är ett viktigt nyckeltal. Det kan man också jämföra med mellan bolagen. Ett sätt att ta tempo på de mjuka kvaliteterna. Nej, inte mjuka alls. Nej, men hur effektivt hur effektivt man är.
För Det är så lättare- hårda kvaliteter. Det är hårda Ja. kvaliteter, men de är svårare att räkna på än värdet på en fastighet. Nej, det är exakt. Det är hyresintäkter från driftnetto. Avslutande reflektion, Mikael? Ja, men jag tror lite som man sa på scenen också, du är inte bara ett nyckeltal som du ska titta på, utan du får köra lite olika typer av nyckeltal. Det är samma så här, du kan inte bara titta på substansvärde, du måste även ta kassaflöde i beaktning. Det är samma på skuldsidan. Du kan inte bara titta på belåningsgraden mätt på fastighetsvärde, du måste också titta på nettoskuld mot intjäning. Så att man kan inte förenkla med ett nyckeltal, men jag tycker att alla nyckeltalen är värda att ta i beaktning. Nyckeltal är lika mycket värde. Nej, men jag tycker att kombinationen av tillväxt i kassaflöde och en rabatt mot substansvärde, om du har båda de delarna, det är någonting jag gillar just nu. Och kassaflöden var väl alltid. Det känns som att det är det som är tillbaka igen. Liksom, det är viktigt. Som läge. Säger Anneli Jansson som tillsammans med Mikael Johansson levererat ett fantastiskt börslunch härifrån Båstad. Vi på EFN tackar för oss. Är tillbaka imorgon igen, samma tid, samma kanal. Hej då! Hej! Visste du att vi på EFN ger dig ekonominyheter, analyser och perspektiv hela dagen? Inte bara här i podden. På vår sajt och i EFN-appen hittar du allt det senaste om ekonomi, börs, näringsliv och vetenskap. Plus fördjupningar, poddar och tv-program. All vår journalistik är gratis. Inga annonser, ingen betalvägg. Ladda ner EFN-appen idag. Mer att lyssna på, mer att läsa. Hos EFN. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.